2011. Det är det här vi har längtat efter, väntat på, sett fram emot, och det är nu det gäller, smäller och avgörs. Det är alltså ikväll som ni där hemma tillsammans med de 11 internationella jurygrupperna tillsammans då röstar fram vem det är som får åka till Düsseldorf och representera Sverige i Eurovision Song Contest som vi har lite senare i vår. Det blir ett stort och viktigt beslut, så ni måste verkligen ringa in på er favorit här ikväll. Så här fem minuter innan vi sätter igång så brukar jag enligt tradition prata lite med några typiska Melodifestivalarbetare. Och det ska jag såklart göra även denna gång. Och nu är vi inne i backstageområdet för första gången. Ni ska vara hjärtligt välkomna hit. Och ikväll tänkte jag prata med Lars och Thomas. Och Lars, han jobbar med huskören. Och Thomas, han jobbar som husdansare. De brukar inte få så mycket uppmärksamhet, men de är ju med och dansar och sjunger nästan hela tiden. Det ska ni få höra lite mer om, för jag tänkte nämligen låta dem berätta utförligt och tydligt vad det är de gör här med Melodifestivalen som är så viktigt och härligt. Och här står grabbarna. Hallå! Guys, hej! Lars, hur är läget? Det är bra, hur är det själv? Jo, det är strålande, Thomas. Vad roligt att just ni kunde komma. Ja, eller hur? Visst är det trevligt? Vi vill ju veta lite vad det är ni jobbar med. Kan ni inte berätta? Jag jobbar som husdansare, heter det. Jag ser ut som en hustomte, men jag jobbar som husdansare. Och är helt enkelt SVTs anställda dansare för de olika bidragen som behöver vi lite visuella lyft. Mm. Och vad jobbar du med? Jag jobbar som kör. Huskör. Det här var inte bra. Det var ett dåligt tecken. jag körar bakom de flesta bidrag. Ja, men hur många bidrag är ni med i? 19 har jag sammanlagt alltså. Åh, herre Jesus, men inte ikväll, för det... Nej, ikväll har jag 7. 7 av 10 bidrag. Oh, Jesus Kristus. Ja. Och hur många bidrag är du med i här ikväll? Ikväll är jag med i 3 bidrag och en öppning. Det är mycket som dansare. Ja. Men hur värmer ni upp för att vara med så mycket? Det är det vanliga. Man värmer genom hela kroppen. Stora muskelgrupper, små muskelgrupper, går igenom koreografierna. Vissa stretchar, har jag hört det bra. Det låter bra. Hur stretchar du? Jag stretchar stämbanden. Hur låter det? Tunga kan man säga. Tungmassage. Och halsen och käkarna. Kan man göra så. Mm, du är ihop med Sara Varga, det vet jag. Ja, det stämmer. Ja, körar du på hennes nummer? Ja, det gör jag. Sjunger du extra fint då? Jag sjunger alltid extra fint. Ja, såklart. Vad roligt. Har vi någonting mer som jag undrar? Om man vill bli husdansare eller jobba med huskör, hur ska man gå tillväga då liksom? Det är en bra fråga. Jag tror att man måste vara lite kameleont. Man måste nog vara rätt van att jobba tv, tror jag. Ha mycket tv-erfarenhet. Det är ganska annorlunda att jobba som dansare i tv-sammanhang mot vad det är till exempel kompanier eller vanliga scenshower. Måste man ha lugna nerver också? Jag tänkte säga det. Nerverna är väl kanske också en otroligt viktig grej, att hålla, vara fokuserad och grejerna på plats. Inte bli nervös. Nej. Inte börja skratta när man inte får. Ja, det är live det här, vet ni. Ja, det är live. Det är 4 miljoner människor som kollar på det här tv-programmet. Ja, det är fantastiskt. Tänk på det innan ni går upp. Nej, men nu orkar jag. Det tänker jag. Jag måste gå bajs. Ah! Ja, tack så mycket. Ni ska ju redo för öppningsnumret. Spring, spring! Fantastiskt. Nu är det bara några sekunder kvar tills vi drar igång den här finalen, slutet av de här 6 veckorna som jag har hängt här backstage och pratat med artisterna framför den här kameran som leder ända in i era sovrum, vardagsrum, var ni nu befinner er någonstans. Det här ska bli så himla roligt. Jag ser otroligt mycket fram emot den här finalen. Så jag säger Melodifestivalen 2011, finalen här i Globen. Varsågoda, nu kör vi! Strålande! Nu ligger vi i sändning. Radiohemsfejlen är igång. Det finns ingen återvändo. Nu är det full fart framåt. Upp med ballonger, upp med allt ni har. Du åter vi! Kom igen nu! Globen!
dig om förutsättningarna. För första gången i Melodifestivalens historia har vi satt ihop internationella jurygrupper. Jag satt ihop ett Europa i miniatyr, kan man faktiskt säga. Och det är ju för att ge en förfingervisning kring hur många bidrag kommer att klara sig ut i den stora vida världen, det vill säga Eurovision i Düsseldorf. Och mannen som har kontakten med internationella jurygrupperna, honom känner ni igen från förra veckan. Alla spår Adam Alsing. Det är Ryssland, Ukraina, Frankrike, Grekland, Malta, Kroatien, Tyskland, Storbritannien, Irland, Norge och San Marino. San Marino också. Sitter hela befolkningen i jorden, kan man tänka sig, i hela landet. Tack så mycket Adam, jag kommer till dig om en liten stund. Jag ska också be er svenska folk där hemma att göra det så himla bra de senaste lördagarna. När vi ringar på rösten på era favoritartister. Det går också bra att smsa. Som vanligt så finns det två olika prisgrupper. Ett lite dyrare nummer och hjälpa dem att få värde på råd och hjälpa med sina pengar. Och så finns det ett billigare nummer också. Man bara kan rösta på artister. Då kostar det bara 3,60. Det är viktiga beslut som ska tas. Det gäller att vi får rätt röst som ska representera oss i Europa. Den orden kommer, som ni alla vet, från allra högsta. Så är ni här igen. Hur har det gått med förhören? Bra, herr minister. De har varit i belåtenhet. Verkligen? Fortsätta insatsen? Ja, visst är det fantastiskt. Ja, det får man säga. Men det är väl ändå lysande. Då tar vi det här till den nya, den avgörande. Utmärkt. Tack. Utgå. Thank you.
igång med här, va? Finalfest, så det skakar om scenen här bakom. Wow, ja. Nu ska jag som vanligt då smyga bak här och fånga upp artisterna direkt nu när de kliver av scen. Det första de gör är alltså att ta en klunk vatten och sen så träffar de mig. Ni ska passa på att slänga iväg frågor till Danny om ni undrar någonting. För han kommer chatta med nu här alldeles strax. Och här kommer han. Danny! Åh! Oh! Underbaraste! Hur känns det? Ja, men jag är så lycklig nu så det finns... Jag bara skrattar ihjäl mig på scen. För du har lovat mig att du ska ha så himla kul där. Det är löjligt vad kul jag har. Det är löjligt. Åh, vad kul det var. Herregud. Ja. Ja, gud, vad härligt. Du är så himla lycklig. Jag blir så helt ställd här. Förra gången så var du ju sist ut. Nu är du först ut. Ja. Vad tycker du är bäst? Ja, det är nog fan först. Alltså. Det är så himla fantastiskt för att öppna Globen. Åh, jag börjar grina. Jag tycker det är så himla kul att få det här och göra det här. Det syns verkligen på dig. Tack. Nu ska du få ställa dig vid chattbordet här och prata med dina fans. Jag kan tänka mig att de har en del härliga frågor att ställa dig. Tack så hemskt mycket Danny och lycka till. Danny Saucedo. Ett annat problem med mig är att du står väldigt stilla när du sjunger. Ingenting. Vi skulle ha det med dig här.
med kvällens första ballad som heter Spring för livet. En otroligt vacker låt. Hon har fått så extremt mycket härlig respons, brukar hon berätta, om människor som känner sig väldigt berörda av den här låten. Och det är ju verkligen positivt. Mm. Ska vi höra vad hon har att säga om hur nöjd hon är med sitt framförande här. Och som ni kanske märkte med Danny nyss, så chattade ju han med er. Så att jag tycker definitivt att ni ska slänga iväg massa härliga frågor till Sara också, så att hon svarar på dem. Ska hon få ta en klunk vatten innan hon kommer hit? Det är hon värd. Här sitter en massa grabbar. Hallå! Hej! Sitter ni här och myser? Ja, vi ser till så att allting är okej. Och... Att allting är okej! Ett väldigt allsmäktigt jobb. Gud vad härligt. Det ser väldigt mysigt ut här i alla fall. Ja, har ni trevligt? Ja, ja, så länge all teknik fungerar så är det trevligt. Då är ni nöjda, aha. Inga finalnerver? Nej, vad bra. Ska vi se, här kommer Sara! Hej Sara! Välkommen backstage! Ja, nu kommer du springandes för livet här. Hur känner du så väldigt nöjd och glad ut? Stämmer det? Ja, det var så himla roligt. Ja. Det, är det roligast hittills här i finalen? Ja, det är absolut. Det måste jag säga. Stå i Globen. Det var ju det jag drömde om när jag var liten. Liksom. Det var det? Ja, det var en av drömmarna. Är det som du föreställde dig? Ja, eller jag vet inte riktigt. Det var bara en dröm. Sen så tänkte jag att så blir det väl aldrig. Men det blev det, absolut. Hur har den här Stockholmsveckan varit för dig? Alltså det har ju gått i ett sen Sundsvall, så det känns liksom som ett vanligt gig. Jag brukar ju hänga på så här scenen på lördagar liksom. Ja, du har verkligen blivit van vid det här nu. Hur kommer det här påverka din karriär, tror du? Bra, tror jag. Ja, jag tror också det faktiskt. Nu ska du få chatta lite med alla dina kära fans här. Lycka till med det, och vi säger tack så mycket till Sara Varga. Thank you.
publiken. Både han och Sara Varga gick ju vidare från andra chansen. Så de har ju verkligen det här i blodet nu eftersom det var förra veckan. Så nu har de liksom gjort det här konstant nästan kan man säga ett tag. Och det ser man ju hur roligt The Moniker har på scen här. Ska vi prata lite med honom. Han brukar vara ytterst, ytterst glad när han kliver av scen. Hej! Hallå! Kram! Oh, vi fick ett nytt klädbyte här av dig. Det bjöd du på. Ja, det är ju slager. Det glittrar liksom. Ja, verkligen. Du glittrar hejvilt. Den hemlighet höll du ett tag här. Ja, den är gömd under hela tiden. Ja, du har inte berättat för någon om det här. Det är mycket spännande. Kändes det? Är du nöjd? Ja, jag är helt anförd. Jag är helt slut. Jag var fan det bästa jag varit med om, tror jag. Ja, nej, men du verkligen körde all in. Jag märkte det. Såg du skyltarna The Moniker i publiken? Nej, jag hann inte se det faktiskt. Men det är kul. Oj, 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 vad kul det här är. Ja, det här har vi gjort bra tillsammans. Vi är modigt. Redan, det är ett tag kvar vet du. Nu ska du få chatta med dina fans här först. Så får jag önska dig all lycka i världen. Det gör vi verkligen. Tack så mycket The Moniker. Thank you.
kan hålla ton hur länge som helst. Har jag hört ryktas om, som vi även fick se i den här lilla sketchen innan, där de blir undersökta av våra härliga förhörspersoner. Mm. Nu börjar det bli riktigt spännande här faktiskt. Sitter bror och smitlar, men det får han inte. Hallå! Hur känns det? Ja, fy fan vad grymt. Nej, det är en världsklass. Är det roligt? Det där är svårt att slå. Det är så. Ja, det är sån adrenalinkick och med publiken. Jag vet inte vart det ska sluta, det var magiskt. Går man igenom en resa först när man är nervös? Eller liksom, hur funkar de där 3 minuterna egentligen känslomässigt? 3 minuter, det går. Jag har aldrig känt att det gått fortare. Det känns som... Jag vet inte fan, det är bara fortare över. Men det är trevligt att vara där 3 minuter. Hur känner du innan? Är du en sån som är nervös innan eller är du kolugn? Ja, jag brukar vara ganska lugn. Jag var lite nervös idag faktiskt. Ja, nu det gäller liksom. Ja, men det var grymt. Grymt att få göra. Fantastiskt. Du ska få chatta lite med dina fans här nu. Fantastiskt. De har säkert massor med härliga frågor. Jag säger lycka till, bro. Brolle, har vi där? Thank you.
länge är det fel på mig, heter låten. Oh, vilket energiknippe hon är. Och vill ni chatta med Linda, då ska ni klicka här på chatt som det står till höger om mig här. Här någonstans. Ja, men precis. Där ska ni klicka där det står chatt. Så kommer ni in i chatten och kan prata med Linda Bengtzing direkt när jag har lett henne vidare genom den här härliga backstage-gången som vi går i nu. Mm. Här sitter grabbarna. Här är mysigt. Och nu kommer Linda. Hallå Linda! Woo! Oh, snyggt! Snyggt! Det gick så sjukt bra! Du har skorna för det där i alla fall. Ja. Inte gjorde illa, det hade varit hemskt. Men det där var ju skitsnyggt. Det var som Ola Salo förra veckan. Ja, men Anna, det kan jag kyd, det där inte jag. Du kör lite mer råbark kan man säga. Ja, det var feeling i det där. Ja, jag var så glad. Det var så roligt. Det var det här jag längtade efter igår. Men det var så ljuvligt. Du var lite nervös igår när vi repade det här. Lite lugnare. Jag håller i dig så här. Du får jättegärna hålla i mig. Ja, men det var så ljuvligt. Ja, du såg väldigt peppad och glad ut, så du är helt nöjd alltså? Ja, verkligen, verkligen. Har du haft roligt den här sista finalveckan? Ja, tror jag insett att det är det sista gången som vi gör det här på det här sättet. Så proffsigt uppstyrt från SVT och Blixten och publiken. Alltså fatta och få sjunga för så här många. Så jag tänkte, jag kan ju inte dumpa eller sumpa det här. Nej, det är ju nu det gäller verkligen. Det här är ju finalen. Nu ska du få chatta lite med dina fans här. Lycka till med allting, Linda. Tack så mycket, Linda Bengtzing! Thank you.
väldigt tjusigt med alla orangea ljusgrejer som publiken har i händerna, tycker jag. Och även snyggt med det där, vad ska man kalla det, hologrammet. Som spelar gitarr, solo. Under att jag ska akta så jag inte trampar på massa sladdar här. Då får vi snart springa lite. Nicke Borg har en tendens att vara supersnabb. Jag tror jag hör honom till och med. Där är du! Du är alltid så snabb! Jag vet. Hallå! Hur känns det? Alltså jävla bra. Ja, det gör det, va? Ja, alltså det är ju något speciellt med den här arenan och den här festivalen. Mm. Och allting... Det är jag som har gjort det 100 gånger förut. Men det ser ut som det när du står där, att du är fullbordsproff. Jävla skönt att bara få... Sjunga för alla dessa människor. Och... Ja, det är ju typ 13-14 000 där ute och sen 4 miljoner. Om du tänker på det en liten sekund. Det är väl härligt. Lyxigt. Ja, det är ju så otroligt häftigt. Att man kan liksom få underhålla så mycket folk med någonting som man älskar att göra. Det är ju verkligen en... Alltså, ja, man har ju mångt och mycket världens bästa jobb. Men det ligger ju mycket slit bakom det. Så det är ju en otrolig belöning att få den här applåder och veta att folk sitter hemma och så engageras i detta. Liksom, när man är... Alltså, vi har ju olika uppgifter här på jorden och jag är ju underhållare och det är ju kul att få. Det gör det jättebra, och er uppgift här med är att ringa och rösta på Nicke Borg om ni tycker att han ska ta hem hela det här kalaset. Din uppgift nu är att chatta med dina fans här. Tack så mycket, Nicke Borg! I'm so sorry.
Swingfly. Men vi ska även prata med Kristoffer och Bea som gör det här framträdandet tillsammans med honom. Så om ni vill chatta med Swingfly så tryck på chattknappen till höger om mig. Så kan ni ställa era frågor och det kan ni göra på svenska om ni vill det, så hjälper Bea och Kristoffer Swingfly. Men jag tänkte prata med honom på engelska för det förstår jag mest. Och så tänkte jag ju framför allt tvinga honom att visa hans nya tatuering. Swing! Woo! Welcome backstage! Whoa! Come on, come on. Okay. Closer to the camera. Giant leaps. How you doing? I'm good. How are you? Are you pleased? Yeah, I'm fine. Very, very pleased. Hade ni roligt? Ja, det var riktigt kul. Sjuk känsla, helt otroligt. Ja, fullsatt Globen, det är inte varje lördag kanske. Verkligen inte. Swing, you have to show the camera your new tattoo. It's so amazing. He actually promised me to do this back in Luleå. And this is the result. Det är Mellokronan alltså som nu är förevigad på Swingfest. Do you remember what you promised that you were going to tattoo if you won this? If I win this tonight, it's Eurovision on the ass. Euro on one butt cheek and Vision on the other, right? That's right. Oh, looking forward to see that. So has this week been amazing? Or? Amazing, amazing. Very tiring, but amazing. Yeah, it's a lot of work, right? Yeah. Woo. You have your son, but have you been able to spend some time with him? Yeah, some time. 20 seconds. 20 seconds? Well, it's going to be more after this, I promise you. Please have a little chat with your fans here at the computer. Ni får hjälpa till er lite här. Och lycka till, säger jag. Här är vi Swingfly. Nej men hallå! Lila Cameron. Hello, Cameron. Say hey. Say hey. Lite blyg. Swingfly har vi där. Med son Cameron. Thank you.
Mm. Så heter låten och så heter artisten, ni har säkert sett henne förut, för hon är en av de få, jag tror det är hon och Linda Bengtsson som har gjort det här förut några gånger. Hon har ju faktiskt kommit tvåa en gång också. Ja, det ska bli spännande att se vad hon har att säga. Jag vet att hon älskar den här låten. Hon pratar väldigt ofta om hur mycket hon brinner för den här låten. Och det tror jag faktiskt är bland det viktigaste när man ska vara med i en sån här stor grej. Att man verkligen, verkligen brinner för sin låt. Och jag tror att det är därför väldigt många är med själva och skriver de här låtarna också. Så där kommer Sanna, alldeles glittrande vacker. Hallå! Oj, du är så mag. Du kan ju springa i de där klackarna. Ja, det går fort när du gör det också. Det går fort, eller hur? Jag har övat i flera år. Hur nöjd är du? Ja, just nu så känner jag mig alltså fantastiskt nöjd. Så fruktansvärt kul och så jäkla bra publik. Och ja, nu är det över och jag njöt till 100%. Ja, men jag berättade precis för kameran hur mycket du älskar den här låten. Det gör du verkligen och det ser man ju verkligen. Ja, jag älskar verkligen låten och jag älskar budskapet i låten. Jag tycker det är härligt med kärlek och det ska vara glatt och positivt. I love it. Super trevligt. Nu ska du snart få chatta med alla dina fans här. Men jag tänkte först säga att du har ju pressstopp den här veckan. Du får inte läsa om dig själv. Ja, är det så? Ja, precis. Men jag struntade i den faktiskt i eftermiddags. Det är så? Ja, precis. För jag var tvungen att titta på lite bilder från genrepet igår. För jag hade inte sett någonting. Så att då fick jag läsa. Ja, du har ju en strålande ny vacker klänning på dig också. Här ska du få hoppa in och prata med dina fans. Tack så mycket, Sanna Nilsen. Thank you.
Och nu drar säkert Rickard och Marie något rykhett skämt om deras nummer. Det är härligt, tycker jag. You heard him. Eller hör, men... Ja, fantastiskt roligt. Det är vårt enda band här ikväll egentligen. Om man inte räknar Swingfly då, som har två personer som hjälper honom att sjunga. Men det är ändå ett tvättäkta band, Playtones. Ska vi se vad de har att säga. Och de kan ni också såklart chatta med. Och då trycker ni på chattknappen och chattar man om. Hallå, The Playtones! Välkomna backstage! Thank you very much! On stage tonight, The Playtones! Hot and burning! Verkligen! Är ni samlade, grabbar? Ja! Är ni nöjda med ert nummer? Ja! Gick det bra? Ja! Oh, gud vad härligt. Ja, ni verkar supernöjda och glada. Jo, ja. Har ni extra roligt eftersom ni är ett band? Ja, ja, det är ju alltid roligt att vara fler på scen. Än vara ensam kan det nog vara lite sådär. Men alltså de som är man ensam på scen, så tycker jag att då är det ju 10 gånger svårare. För det är allt fokus på en. Samtidigt så kan ju det vara en fördel också. Jag kan tänka på att ni har lite roligare i logen också kanske, tänker jag. Ja, festar ni innan ni går upp på scen? Nej, ja, det gör vi väl inte. Vi är dåliga på det. Vi är inte så pass mycket rock'n'roll, är vi inte? Ni är ganska rock'n'roll på scenen, tycker jag. Ja, vi försöker. Vi gör så gott vi kan. Woohoo! Nu ska The Playtones chatta med er. Ni ska få ställa er här vid det här lilla bordet och så får ni chatta med era fans. Tack så mycket, The Playtones!
tredje i startordning, alltså vårt sista bidrag, och publiken jublar verkligen. De gillar Erik Saade med dubbel A. Hans låt heter Popular och verkar vara väldigt populär. Mm. Ska vi prata med honom. Och vill ni chatta med Erik så gör ni det precis som vanligt genom att trycka på chattknappen. Och här har vi de gigantiska dammsugarna som suger upp Eriks krossade glas. Ska vi se om vi ser något glas. Men det är lite svår syn här. Jag ser inte så bra. Om man kollar där igenom kanske. Så ser vi lite. Nu dammsuger de och sopar glas. Och... ja. Det är spännande. Det är smart att han är sist ut faktiskt, tycker jag. Så att de inte behöver göra det här emellan. Då tycker man lite synd om de som bubbar om, som det heter. Det är de som tar upp grejer och ner grejer från scenen emellan numren. Ska vi se om Erik Saade kommer här snart. Ja, det gör han. Men han får dricka lite vatten först, tycker jag. Mm. Sist ut alltså. Mycket spännande. Nu får ni tänka på om ni har hittat någon som ni tycker extra mycket om, som ni ska ringa på lite senare. Och då har vi ju två nummer som vanligt. Ett lite dyrare och ett lite billigare. Och de numren hittar ni i TV-rutan här under mig, eller i TV-rutan på TV såklart. Nu ska vi se om vi har någon Saade på ingång. Och här har vi en Ola Salo som smörjer. Jag vet inte om ni ser det där, men jag vågar inte gå mycket närmare. Där kommer det Erik! Erik! Han smet iväg där, ja. Tar ett litet snackis med sin skivbolagsperson. Får se om han kommer tillbaka. Han verkade smita ut. Ja, vi får se helt enkelt om man kommer tillbaka. Det är ju livesändning det här, så då kan det ju bli så. Går man åt det, han kanske absolut behöver gå och kissa supersnabbt. Man vet ju aldrig. Nu kommer han här. Hallå Erik! Hur är läget? Ja, det är bra. Är det bra? Ja. Det tog lite tid det där. Ja, vi ska säga vissa saker bara. Det är så. Ja, men det är mycket som står på spel här ikväll. Både ja och nej. Det är så roligt att bara få göra det. Så att man är lite så här. Det får gå som det går. Jag hoppas de tyckte om det. Jag gav allt jag bara hade. Det är ett svårt nummer, men i slutändan nu så känns det som att det var värt allt jävla träning vi har gått igenom. Ja. Nej, vad tycker du bäst om i ditt nummer då? Vad är roligast att göra? Dansen. Andra refrängen. Andra refrängen? Ja, när dansen kommer igång tillsammans med dansarna, då är jag... Dina dansare är så jävla coola. Var har du hittat dem någonstans egentligen? Mina dansare är mina bästa vänner och jag är så glad. Jag är så glad att jag har dem. De är fantastiska. Ja, ni verkar väldigt roligt ihop. Nu ska du få chatta lite med dina fans här. Tack så mycket Erik Saade och lycka till. Oj, du får gå den här vägen. Ja, förlåt, jag ledde dig fel här. Så där har vi honom där. Fantastiskt. Ja, nu har vi alltså sett alla 10 numren här ikväll. Nu är det ert jobb där hemma att ringa och rösta på den ni tycker allra bäst om. För det är er röst som räknas tillsammans med de 11 internationella jurygrupperna som kommer lägga sina poäng. Det är alltså 50-50 från er och de internationella jurygrupperna som gäller. Och då har ni 2 nummer att ringa. Ni kan även smsa. Och alla nummer och allt ni behöver hittar ni på tv-sändningen som ni har under mig eller på tv. Så gör det. Ring.
Merci beaucoup. Du har poäng för Frankrike? Ja. Jag har de här. Ett poäng till melodi nummer 7. Ett poäng till Me and My Drum. Två poäng till melodi nummer 5. Två poäng till Edifield på mig. Fyra poäng till melodi nummer 9. Fyra poäng till The King. Sex poäng till melodi nummer 8. Sex poäng till I'm in Love. Åtta poäng till melodi nummer 3. Åtta poäng till Oh My God. Och det blir spännande igen. Tio poäng till melodi nummer 1. Tio poäng till Inget Love. Och Frankrike ger 12 poäng, eller som man kallar sig, 12 poäng till melodi nummer 10. 12 poäng till Erik Schöpfe, som vi ser där, men det är Saden på Eriks poäng. Saden har faktiskt fått glasglitter i ögat, där sitter Fredrik Schöpfe på Eriks plats just nu. Vi hoppas att det ordnar sig så snart som möjligt. Ja, från ett medelhavsland till ett annat, Grekland. Greklands jury, den internationella, har röstat som följer. De har gett ett poäng till melodi nummer 3. Ett poäng till Oh My God. Två poäng till melodi nummer 9. Två poäng till The King. Fyra poäng till melodi nummer 2. Fyra poäng till Spring för livet. Sex poäng till melodi nummer 5. Sex poäng till Edifel May. Åtta poäng till melodi nummer 10. Åtta poäng till Popular. Tio poäng till melodi nummer 1. Tio poäng till Edifel. Och från Grekland kommer 12 poäng till melodi nummer 8. Malta har i år skickat till den stora Eurovision-finalen en kille som heter Glenn. Ja, det är ganska roligt och annorlunda, precis på samma sätt som Dotton tyvärr inte använda när vi skickade gruppen Malta för länge sedan. Ja, det är ganska roligt här. Men jag har full koll på siffrorna. En poäng från Malta till melodi nummer 6. Ett poäng till melodi nummer 6, Living Home. Två poäng till melodi nummer 4. 2 poäng till 7 days and 7 nights. 4 poäng till melodi nummer 9. 4 poäng till The King. 6 poäng till melodi nummer 5. 6 poäng till Edifier på mig. 8 poäng till melodi nummer 8. 8 poäng till I'm in Love. 10 poäng från Malta kommer till melodi nummer 1. 10 poäng till Inkerklang. Och slutligen då 12 poäng går till melodi nummer 10. 12 poäng till Inkerklang. Och där är det en plats som ska vara skönt. Oerhört. Nu ska vi ta reda på vad juryn har tyckt i Kroatien. Vi skulle snart få Kroatien som i år tar ut sin egen artist på exakt samma sätt som vi gör här i Sverige. Alltså gör de en turné och sen har de en stor final. Och deras jury har tittat på våran final och de har röstat så här. Ett poäng till melodin nummer 4. Ett poäng till 7 days and 7 nights. Två poäng till melodin nummer 9. Två poäng till The King. Fyra poäng till melodin nummer 1. Fyra poäng till In The Club. Sex poäng till melodi nummer 2. Sex poäng till Spring för livet. Åtta poäng till melodi nummer 10. Åtta poäng till Popular. Tio poäng till melodi nummer 8. Tio poäng till I'm in Love. Och slutligen från Kroatien. 12 poäng till melodi nummer 5. 12 poäng till melodi nummer 5, Erik för mig, middag, bästig. När 6 länder har avgivit sina röster så ser vi då att
Open. Popular var Armin Love, skriven till hjälp med Alexander Lutani. Tätt följd av Inter Club som ligger på trea. Armin Love samman i sig som ligger på två naturligtvis. Och är det fel på mig på fjärde plats. Det är väldigt spännande om vi går till San Marino. Ja, vi får se vad San Marino kan göra mot totalen. När jag säger att ett poäng från dem går till melodi nummer 10. Ett poäng, Popular. Två poäng, melodi nummer 9. Två poäng till The King. Fyra poäng till melodi nummer 5. Fyra poäng till Är det fel på mig? Sex poäng till melodi nummer 1. Sex poäng till In the Club. Åtta poäng till melodi nummer 2. Åtta poäng till Spring för livet. Tio poäng till melodi nummer 6. Tio poäng till Living Home. Och slutligen från San Marino och deras 12:a går till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 tar poäng mer än med chans. Tyskland har tagit ut sin låt genom att låta förra årets vinnare Lena sjunga alla bidragen själv. Och sen har de tagit ut en låt lite grann som vi skulle låtit Anna Bergdahl sjunga alla 32 bidragen. Jesus, vad var det? Här är deras poäng i alla fall. Ja, tack. Ett poäng till melodi nummer 2. Ett poäng till Spring för livet. Två poäng till melodi nummer 10. Två poäng till Popular. Fyra poäng till melodi nummer 3. Fyra poäng till Oh My God. Sex poäng till melodi nummer 9. Sex poäng till The King. Åtta poäng till melodi nummer 6. Åtta poäng till Living Home. Tio poäng går till melodi nummer 7. Tio poäng till Me and My God. Och slutligen då från Tyskland. 12 poäng går till melodi nummer 1. Här kommer Storbritanniens poäng. Ett poäng går till melodi nummer 1. Ett poäng till Klapp. Två poäng till melodi nummer 2. Två poäng till Spring för livet. Fyra poäng till melodi nummer 8. Fyra poäng till I'm in love. Sex poäng till melodi nummer 3. Sex poäng till Oh My God. 8 poäng till melodi nummer 7. 8 poäng till Me and My Drum. 10 poäng till melodi nummer 9. 10 poäng till The King. Och slutligen från Storbritannien då, deras 12 poängare går till melodi nummer 10. Irland. Nej. Nej, det är det inte. Irland är de som har vunnit allra flest gånger i Eurovision. De har vunnit 7 gånger. Och i år så kommer Irland att skicka till den stora finalen ett tvillingpar som kallar sig Jetfag. Och de här killarna har så höga hår. Alltså deras hår är så högt så att det krävdes bildlov för att få dem med i TV. När Brolle fixerade där så sa han, det här är ingen frisyr, det där är ett rop på hjälp. Så Brolle! Här kommer Irlands poäng. Tack. Ett poäng till melodi nummer 7. Ett poäng till Me and My Drum. Två poäng till melodi nummer 5. Två poäng till Är det fel på mig? Fyra poäng till melodi nummer 9. Fyra poäng till The King. Sex poäng till melodi nummer 1. Sex poäng till In the Club.
8 poäng går till melodi nummer 3. 8 poäng till Oh My God. Irland ger 10 poäng till melodi nummer 10. 10 poäng till Popular. Och slutligen talman från landet som har vunnit det här mest gånger av alla. 12 poäng går till melodi nummer 8. 12 poäng till melodi nummer 8. I love Sanna-Lisa. Då har vi kommit till det sista landet. Och vi ska avsluta med vår kära grannland Norge. Det känns skönt att vi kommer sist för en gångs skull faktiskt. Adam. Ja, norrmännen, de skickar i år en tjej som heter Stella till den stora finalen. Som för första gången någonsin i Eurovisions historia kommer att framföra en låt delvis på swahili. Habba Habba heter den. Vad betyder det? Lite i taget typ. Kan du någon swahili? Jag kan engelska. Haraka, haraka, haini, maraka. Stor broska skapar ingen frälsning. Sägs det. Och det är sant det också. Det är helt fantastiskt. Här är Norges poäng. Är ni beredda? Ja. En poäng till melodi nummer 6. En poäng till Leaving Home. 2 poäng till melodi nummer 10. 2 poäng till Popular. 4 poäng till melodi nummer 4. 4 poäng till 7 Days and 7 Nights. 6 poäng till melodi nummer 1. 6 poäng till In the Club. 8 poäng till melodi nummer 3. 8 poäng till Oh My God. 10 poäng till melodi nummer 8. 10 poäng till I'm in love. Och slutligen från Norges internationella jury 12 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7, Be My Drum. 12 poäng. Tack detsamma, Adam. Och när samtliga 11 jurygrupper har avgett sina poäng så ser vi att i toppen hittar vi Popular på 81 poäng, tätt följt av In the Club på 79. Sen så har vi I'm in Love på 95 poäng. Det är oerhört spännande. Ja, det är i samling i alla fall nu i det här läget. Så har ju Sverige fortfarande lika många poäng att dela ut också. Erik, du leder just nu. Under tiden ni röstar så ska vi få titta på artisterna en gång till.
Seven Nights. 099-202-04 eller 099-902-04. Thank you.
kan vinna 40 000 på en årskurs 2-fråga. Eller detta sagt, Rickard, du tror att du är bäst. Vilken tid sa du kom först? Lycka till där uppe och så ses vi nästa lördag i denna kanal. Ha det så bra. Linda, det blev bra tryck i salongen när du körde här. Ja, just i salongen. Det var så lyckligt. Men det gick inte så bra med europeiska juryn, hoppas du? De förstod nog inte tyngden i min text. Det kanske är så. Det var fint sändning. Det var så fint. Ja. Swing 5, let me see your tattoo. Vi måste titta på Swing 5 tatuerar för det är inte den här. This is just Melody Freeman right here. Say hello to yourself, Cameron, as well. Cameron, how you doing? Kevin, det här är dags. Nu ska vi titta. Sverige har röstat. Vi har ett resultat. Men vi ska börja med att redovisa att vi ikväll har fått in 1,326,222 röster, vilket har gett Radiohjälpen 2,198,890 kronor. Och under de här 6 veckorna så har ni bidragit med 6,495,716 kronor. Tack så jättemycket! Ge er själva en varm applåd, det är ni värda. Ja, det finns många ställen att stå på de pengarna på. Nu ska vi bara se om ni har röstat rätt. Så, svenska folkets röster har fördelats på följande sätt. Och vi kommer att börja med de som fått minst antal röster. Så arbetar oss uppåt successivt. 3,2% motsvarande 16 poäng går till bidrag nummer 5. Är det fel på mig? 4,3% av rösterna, vilket motsvarar 21 poäng, går till melodi nummer 4, 7 Days and 7 Nights. 5,8% av rösterna, motsvarande 27 poäng, går till melodi nummer 2, spring för livet!
procent av rösterna, vilket motsvarar 33 poäng, går till melodi nummer 9, The King. Procent av rösterna, motsvarande 37 poäng, går till bidrag nummer 6, Leaning Home. 8,2% av rösterna, vilket motsvarar 39 poäng, går till melodi nummer 8, I'm in love. Det drar ihop sig. 10,4%, motsvarande 49 poäng, går till bidrag nummer 7, Me and My Drum. 14,9% av rösterna, motsvarande 70 poäng, går till melodi nummer 1. Nej, jag hoppas att det är för att de inte förstår mig.
Det var en helt enkelt riktigt att berätta allt om det här kvällen.